Hej och välkomna till sista avsnittet av Astrid och TV innan sommaruppehållet. Vi har haft några klipp innan här och på inrådan av Mats så har vi spolat tillbaka digitalkortet och börjat om. Med oss idag har vi från P19 och bland det här laget målvakt Tobias Takenaka och utespelare Nikola Vurban. Och som vanligt så har vi med oss Mats Ingblad för att få någon styr på det här programmet. Och från damlaget har vi assisterande Gianni Isetbegovic och ungdoms- och utvecklingsansvarige i föreningen och dessutom tränare P19, Marcelo Farias. Välkomna. Tack. Vad ska vi prata om idag, Mats? Jag tänkte att vi skulle prata lite om damernas avslutning. Ja. Och vi går väl lite mer in på ungdomsverksamheten. Marcelo ska redovisa lite för Astrius ungdomsverksamhet generellt, både på flick- och pojksidan. Och så tänkte jag att vi skulle bekanta oss med två av våra kommande, förhoppningsvis kommande A-lagsspelare. De har ju redan fått känna på det och spelare från vårt U19-lag, Nico och Tobbe. Mm. Nej, men vi damerna först tänkte jag, och ni, Janne, ni gjorde ju en väldigt fin prestation här i förra veckan mot Vinberg. Mm. Som vi förlorade mot i premiären, men nu fick vi en både spelmässigt och resultatmässigt klar revansch. Yes. Ta oss igenom den fighten lite. En gedigen insats och en bekväm egentligen seger till slutändan. Där vi kom upp i nivå tidigt, sätter tempot, det var en varm dag, det var ju 30 grader ute. Där vi löper mycket trots värmen. En noggrann av vårt passningsspel och annat får flyt i spelet och på så vis gör en gedigen insats, helt enkelt 3-0. Så att det var ju inga, kunde bli även fler såklart. Så att, nej, det var bra. Kul att få revansch också efter premiären borta mot Vinberg som du nämner. Mm. Men som vi var inne lite på förra veckan Aki var också, så kan man se en klar utvecklingskurva, att den går både uppåt och framåt för tjejerna om man jämför med två, tre månader. Så. Ja, precis. Ja, det gör det verkligen. Och vi började ju egentligen redan förra året, men då är en tuffare serie division 2 och nu har vi fått lite mer arbetsro i och med lite vinster och lite självförtroende och go i laget, vilket gör att vi kan nöta ännu fler grejer på träningar. Och har väl skalat ner det vi trycker på mycket på träningarna så att det blir väldigt tydligt för tjejerna och de gör det jättebra. Så vi har haft bra träningar också de senaste 2 månaderna skulle jag säga. Mm. Med högt tempo, eller högre tempo än innan. Högt tempo och bra fokus, vilket syns i matcherna. Ja, det gör det. Och det... Man brukar säga att ju äldre man blir och sånt, ju mer ansvar och ju mer rätta beslut kan man fatta. Mm. Och nu har vi ett väldigt ungt domlag. Mm. Och jag tycker att man kan se att den utvecklingen beror ganska mycket på att man gör en bättre konsekvensanalys av situationens uppsåt på plan. Mm. Ja, men det stämmer. De har ju lärt sig den tuffa vägen så att säga i de möta många division 2-lag förra året. Och vet ju lite mer vad man blir straffad på och inte straffad på. Led man med 3-0, hur ska man agera då? Ligger man under med 3-0, hur agerar vi då? Och lite sådana bitar. Så att, de har absolut mognat på det planet, tjejerna. Så att, det är kul att se. Ja, det är det verkligen. Och en match kvar innan sommaruppehållet. Yes. Mot Centern borta nu på fredag. Yes, derby borta mot Centern som vi slog i hemma. Så att det blir en rolig match. Det känns som att det är bra go i laget och lite vinster i ryggen nu. Och alla vill avsluta på topp såklart. Så att det är ett fokuserat gäng som ska till Kärlekens IP på fredag. Förhoppningsvis trevlig avslutning. Yes, får vi hoppas på. På vårsäsongen. Ja. Klockan 18.45 på Kärlekens IP på deras gräsplan där. I regn och åska. Ja, det kanske inte blir bästa vädret. Nej, och... det gör inget. Men det spelar ingen roll. Det ska spelas. Yes. Och vi från vår sida här i studion så får vi önska stort lycka till. Ja, tackar. Och så hälsa Felicia att nu får det vara slut. Nej, det får det inte vara. På hennes mål. På glassarna? På glassarna, jag börjar bli fattig. Ja, du har inte mognat där. Nej. Konsekvensanalysen. Nej, det har jag inte. Nej, jag måste lära mig att hon gör för många mål. Lovar en glassar till höger och vänster. Ja, ja visst. Alltså, är sponsor till CIA. Ja, helt otroligt. Men det kan det vara värt. Ja. Det tar vi.
Jaha, Marcello. Jag har aldrig sett att du har köpt någon. Nej, nej, jag bara lovar. Det var uppe i balansen. Det är det som är problemet, han skyller alla glass. Han skyller alla glass, så är det ju. Men det kommer. Jag samlar ihop det så att får alla på en gång. Jaha, Marcello, ska vi gå över på ett lite talangutveckling, ungdomsfotboll. Mm. Jag tänkte om du tar sig igenom lite hur vi Astrio är organiserade, ja. Rent utvecklingsmässigt och åldersmässigt. Kan börja egentligen på vår fotbollsskola som är vår 4-6 års verksamhet som ansvarar av Sandra Gullander. Hon har gjort i några år nu. Och det är ju där egentligen barnen kommer i, oftast då de som börjar där kommer ju första, det är deras första kontakt i fotbollen. Det är många. Och där har vi stora kullar som kommer in varje år. Sen blir de ju ett lag året de fyller 7 år. Så i år var det våra pojkar och flickor födda 2017. Och då går de in i vår 7-9 års verksamhet. 5-5 som de spelformen kallas då, som de spelar. Fokus på lek fortsatt, precis som i fotbollsskolan. Men där vi börjar, det egentligen syftet med träningen är ju att de ska få så mycket bolltouch som möjligt. Om vi pratar liksom vad vi vill att de ska få ut av en träning, så är det mycket det. Vidare då i vår 10-12 års verksamhet som är 7-7 spelformen där, så är det ju då lagen ingår eller går in i seriespel i stora 10-åringar. Och det brukar också vara en rolig milstolpe för våra lag att men nu är vi 10 år, nu är det liksom seriespel som anordnas av förbundet. Och egentligen där också fortsatt fokus på jag tycker väl glädje genomsyrar egentligen hela verksamheten, även till och med upp till U19 där vi liksom har inslag av lekar emellanåt. Men med liksom fokus på lek, men återigen fokus på liksom vad jobbar vi med, vad ska känneteckna en BK Astrio-spelare. Börjar väl sakta men säkert ta fart där, 9-10 år. Inte minst nu då med Curve Coaching då som vi har med Dennis i spetsen där som hjälper oss. Vidare där och efter det så är det vår 13- och 14-års verksamhet som är 9-9 spelformen. Där vi ganska nyligen liksom har skruvat på det att liksom där vi börjar kanske identifiera vilka spelare ligger långt fram, vilka spelare kan vara intressant att titta i en annan träningsmiljö, i en annan matchmiljö. Och sista är väl då 15-19 års verksamheten eller mot 11 som egentligen för några år sedan, det var egentligen då vi började i Astrio med liksom särskilja nivåindela på ett annat sätt. Det gör vi nu kanske tidigare än när jag började för x antal år sedan. Mm. Och det går väl i linje lite med syftet att vad ska känneteckna en BK Astrio-spelare? Ja, det är väl viktigt att kunna påpeka att just den här med nivåindelning, att det grundar sig framförallt i individens utveckling. Det har ingenting med lagresultat att göra på lägre åldersnivå, utan det handlar om individuell utveckling för våra spelare. Och utan att gå in allt för mycket i det så kan man väl säga som så att när jag pratar med föräldrar eller med ämnet liksom generellt, så är det väl att men det är klart att om vi ser en 7-7 match, då är ju syftet att barnet i fråga ska röra bollen så många gånger som möjligt. Mm. Och då ska de vara på en nivå där du får röra bollen så mycket som möjligt. För att du går ju inte därifrån och så får du inte fått röra bollen. Det kommer ju inte ge någonting. Och definitivt inte individen då. Nej. Så det är lite... Alltså det är viktigt att påpeka att vi vill ha kvalitet i träningen för alla. Inte bara för de bästa och inte för de som har, bara för de som har kommit lite efter, utan det ska vara kvalitet på så många som möjligt. Ja, och det gör man ju också. Men vad är syftet med det här? Jo, men det är för att vi vet ju inte till 100% om en 12-åring vad han eller hon kommer landa när han eller hon är 19-20 år. Det vet vi inte. Nej, och sen har vi ju vi jobbar med ett socialt åtagande också, hållbarhet och till våra spelare, killar, tjejer, de ska tycka det är roligt, de ska gå till någonting som de ser ett syfte med, så de verkligen, det här tycker jag är jätteskoj. Och utöver det också tycker jag det är viktigt att prata om att där tycker jag vi ligger bra till, för utöver det så får ju våra ungdomar möjlighet att utbilda sig till domare, till unga ledare och hjälpa till på sommarläger, på fotbollsskolan och alltså just för att få andra infallsvinklar, inte bara i föreningslivet men i fotbollen. Så att vi fostrar ju föreningsmänniskor också. Ja, och även att vi har ett
antal tjejer och ungdomar som hjälper till med Astrid och TV och filmar på absolut. Matcher ja, ja, och lär sig den tekniken. Precis. Och så kanske föreningslivet inte såg ut förr på det sättet. Ja. Alltså, det finns ju mer plattformar att laborera med. Vilket och likadant att Astrid har startat upp ett lite mer, om vi kan kalla lite mer breddlag för de som inte vill lägga ner för många timmar i veckan på sin fotboll utan bara spela för roligt på, för de äldre. Exakt. Även de som är både myndiga och strax under det. Där har du några kompisar, Tobbe. Ja, jag har några kompisar som... Och det är ju nytt för i år egentligen, och det visste vi inte heller när vi pratade om detta i fjol, ju, vart det skulle landa, men det har ju slagit ut egentligen precis som vi hade hoppats på. Ja, det har ju Martin Jukin tagit tag i detta och gjort ett fantastiskt bra arbete, så att det är vi väldigt nöjda med att kunna utveckla den biten. Ja, precis. Och när vi då är inne på de här lite äldre killarna så tänkte jag att vi skulle gå in och prata lite med två stycken som har lite olika vägar i Astrio. Om vi börjar med dig, Tobbe, så har du varit med ända sedan 8-9-årsåldern, sedan knattefotbollen. Ja. Och hur upplever du din resa genom Astrio? Jo, den har väl varit bra, lärorik. Jag känner att det är Astrio, men en bra förening att kunna utveckla sig. Och fortfarande kunna ha kul, som man själv säger. Att det är väldigt mycket fokus på det. Och sen tycker jag att tränarna spelar väldigt stor roll i Astrio. Sen så vi har haft en seriös tränare som vill få ut mycket genom utvecklingen och som har bra kontakt med både A-laget och lite hur vi ska spela och sånt. Det är rätt intressant när du säger att ledarna är ganska viktiga. Därför att de undersökningar som vi har fått oss tillhanda genom de föreläsningar vi har haft också visar på att alla undersökningar visar på att det som barn och ungdomar kommer ihåg mest som det absolut viktigaste när man ser tillbaka på sin tid i ett lag eller förening, det är ju hur ledarna har bemött dem. Det är inte alltid hur bra det har gått i olika turneringar eller hur många mål man har gjort, utan det är att ledarna har varit rättvisa och man blir bekräftad och sådana saker. Så att jag tror att ledarbiten betyder nog mer än vi tror många gånger. Nico, du kom till oss från Halmstad BK i vintras. Ja. Du har gått en liten annorlunda bana. Du har varit med i deras akademi ett tag, va? Och kommit över nu. Och jag spelar U19 med Marcello och även är med i A-laget emellanåt. Och du gjorde ju faktiskt ett mål här. Senast mot Huskvarna i liten tidig seriefinal. Hur kändes det då? Det kändes skönt. Alltid kul att få bidra till att hjälpa laget till att vinna matcher. Så det är en helt annan känsla också att göra mål på seniornivå då. Så det var skönt att liksom få känna av den känslan. Det är helt annat liksom. Så det var riktigt roligt. Jag satt precis bredvid målet när du svängde ner. Jag tror att du var otroligt glad. Ja, verkligen. Nej, det var verkligen. Jag kunde inte uttrycka mina känslor riktigt. Utan det var bara glädje, ren glädje liksom. Men det är väl så det ska vara? Exakt. Ja, klart. Det är ju underbart att se. Hur känns det liksom att komma till Astrid när man kommer från en ren elitverksamhet? Alltså, jag tyckte... Jag fick ju så mycket så här förtroende och sånt i HBK. Så, och nu har jag fått förtroende helt annat sätt i Astrio. Man spelar mycket mer matcher, har fått många 90-minutare. Kan utveckla och driva min egna utveckling och lagets utveckling. Så jag tycker verkligen att Astrio är en hälsosam miljö. Liksom. Få både ha kul och kunna spela sin egna fotboll. Liksom. Som det kanske inte riktigt är i HBK liksom. Ja, det blir en liten annorlunda satsning. De är mycket mer uttalade på att vissa spelare får mycket mer chanser. Och så. Rätt eller fel, det lägger vi absolut ingen värdering i. Men vi är olika, vi är ju inte alls på den nivån som Halmstad BK är, så vi ska inte jämföra oss med det. Men det känns ändå bra att man kan gå olika vägar och komma fram och bli en väldigt duktig fotbollsspelare. Precis. Och du har ju fått spela en hel del i... Du gör några inhopp och så här i A-laget också. Det är lite svårare för dig, Tobbe. Du är ju målvakt. Så. Du får vänta att det är säkert att bli skadad eller något. Jag håller tummarna på att han blir skadad. Är du redo? Ja, jag är det. Du är redo, det är härligt. Jag vet inte om du kommer ihåg, det kan vara ett par år sedan när vi var nere i Ystad. Just det. Med P19. Ja. Då var du inte gammal. Nej, det var... Då gjorde du en fantastisk match. Jag tror vi vann den matchen. Nej, jag tror vi förlorade. Ja, tur det fick... Men det är rätt kort. Ja, det var något. Men du gjorde några otroligt bra räddningar. De var väldigt duktiga just den matchen. Och stora fysiska, så hade vi Tobbe i mål. Du var inte så gammal. Nej, då var jag inte så gammal. Nej.
Ja, du var ju inte 11-12, men du var 15-14-15. Ja, 15-14-15. Det gjorde du väldigt bra, så att utvecklingen går framåt för båda. Och det tycker vi är jättekul, och vi tycker det är kul att vi kan få fram egna produkter. Även om du nu kommer från Halmstad VK, så får vi räkna in det eftersom du spelar mot U19. Det är klart. Härligt, Nico. Är det någonting ni vill säga mer? Nej, inte. Hur kändes det i omklädningsrummet efter A-lagets seger med 5-0 mot Huskvarna? Alltså, vad ska man säga? Stor glädje typ. Alltså det känns som att det är en annan typ av känsla jämfört med A-laget och P19s omklädningsrum. A-laget är mer, man måste vinna mycket mer poäng i riktat liksom. Mm. Jämfört med P19s regler på en annan slags alltså glädje. Mm. Och så. Men det är ju ganska aktuellt, som vi jobbar väldigt mycket med utvecklingen, att resultatet är inte viktigast, inte ens på U19-sidan. Medan vi jobbar med utveckling på A-sidan också, men där betyder ju resultaten kanske lite mer, eftersom det är bland ansiktet utåt på ett sätt där. Va? Så att, och du, kommer du ihåg vad som hände efteråt och sådär? För du var väl ganska euforisk? Jag kände, det var ju som sagt ren glädje. Och hela laget liksom, alla var ju liksom så här glada, 5-0 mot Huskvarna. Som låg 2 i tabellen, det är ju stor vinst liksom. Mm. Och jag tycker att vi presterar riktigt bra matchen igenom. Vi har mycket mer boll än vad de har, och jag tycker att vi spelar mycket bättre fotboll än vad de gjorde. Ja. Då ska ni få avsluta lite med här med och ta fram, nämna de sidorna som ni tycker är bäst hos er själva. Tobbe. Nico, du kan ju börja på det. Jag är som spelare då. Ja. Jag skulle säga att jag är väldigt teknisk, explosiv och stark. Jag gillar att utmana mycket. Mm. Klicka fötter. Ja. Har jag sett det. Tobbe då? Sätter mig lite på plats. Men alltså styrka inom målvaktsmässigt skulle jag säga att rädda bollen. Mer reflexräddningar. Jag är bra på inlägg. Kom ut. Gör mig stor. Jag har lite som det som fördel. Om vi vänder på frågan då, säger vad har ni som utvecklingspotential? Vi har i skolan nu några utvecklingsmål som jag satt på samman. Och det är ju att kunna kontrollera mitt straffområde på ett bättre sätt. Mm-hmm. Kommunikation med andra spelare. Och sen så ha ett högre utgångsläge. Okej. Okay. Mm-hmm. Ut och ta mer passningar. Ja, det låter ju vettigt. Och... Mm. Och Nico då? Jag skulle vilja säga allt liksom. Mm. Man kan alltid bli bättre på, även de sakerna man tycker att man är starkast på, kan man ju bli bättre på de sakerna också. Så det finns inget liksom att tänka, jag är färdig med det här. Utan allt man gör. Mm. Det låter väl bra. Har du lite att bita i, Marcelo, som närmsta tränare för de här grabbarna? När vi ändå har en målvakt här, kan vi få en analys av Turkiets målvaktsräddning igår? Har du sett den? Ja, jag kollade faktiskt inte matchen. Ska jag Ja, den är fantastisk. Ja, det är sjukaste jag sett. 94 minut. Ja. Sen Oblaks räddning då innan. Straffen. Straffen, ja, är också bra ju. Ja, det är den, men den betyder ju ingenting i slutändan. Nej. Men det gjorde ju Turkiet. Ja. Men sen var ju Portugals målvakt bra också på straffen ju. Fantastiskt. Men där tycker jag verkligen att unga målvakter ska titta på hur de agerar. Ja. De går inte så tidigt, utan de väntar ut så länge de någonsin kan. Och så ett fantastiskt frånskjut och fotarbete för att komma dit. Jag tror vi som är lite äldre, så pratar man ju alltid om någon räddning som Peter Shilton gjorde. Eller var det Gordon Banks? Gordon Banks, ja. Som är den värsta räddningen i världshistorien, men den här är nog i... Ja, denna var fantastisk. Kommit långt inlägg mot bakre stolpe, bara nickade mot främre ner i backen. Och det blött i grejen, det ösregnade ju. Och han hinner ändå med och vända liksom, så, och slänga sig och tippa ut den. Ja, det var fantastiskt redan. Ja, om vi känner oss nöjda för idag? Nej. Så, nej. Jag förväntar mig ditt veckoavsnitt om vem vinner EM. Ja, men jag sa ju Portugal. Nu har vi ju gjort Nu har vi ju lite nya. Ja, men nu har vi gjort de svåra hindren där. Ja, så att, jag står kvar vid mitt. Jag kan ju inte byta varje vecka. Tobias, vem vinner EM? Jag skulle säga Spanien. Gissar jag på. Spanien. Ja. Ja, det är ju de som har imponerat mest, tycker jag också. Unga talanger. Ja. Nikola. Jag skulle säga Frankrike. Frankrike. Mm. Tyskland.
Tyskland. Spanien. Spanien. Och jag hade ju Italien. Du är redan borta. Jag är borta, men om jag får ändra så... Ja, du får en chans till. Så blir det Frankrike eller Tyskland. Frankrike, Tyskland i semifinal. Och sen så börjar jag faktiskt hoppas lite på Tyskland. Mm. Det känns... Fyllkrog. Men man får väl ändå säga att Spanien är det laget som har imponerat mest då. Mm. Tycker jag. Ja, Men de kan vara ute på fredag kväll. Det kan de vara, absolut. Men vilka kan spela? Här är Jamal gått in i vårt P19. Nicky har suttit på bänken. Ja, det var. Ja då, han är yngre än er, va? Är han samma ålder? Nej, ett år yngre. Han är 07. Så han är ett år yngre. Mm. Han börjar nog jobba tidigt med utveckling. Jag tror det. Mm. Ja, då tar vi sommar och vi hälsar er välkomna efter sommaruppehållet. Och som vanligt tackar vi Micke och Alex på Ready for Work för att vi får vara i deras lokaler ute vid flygstaden. Tack! Glad sommar!